En av två personer utvecklar cancer. Det är avgörande att vi kan utveckla nya behandlingsstrategier som effektivt kan avlägsna tumörer och samtidigt garantera en god livskvalitet efter behandlingen. MedTechLabs utvecklar nu en innovativ, icke-kirurgisk behandlingsstrategi baserad på nukleärmedicinska metoder där vi bland annat utnyttjar naturens egna mekanismer för att komma åt tumören. It's a massive challenge to develop new cancer therapies that only attack the tumor cells but leave the rest of the body unharmed. So in our research, we use natural agents such as cells of the immune system or molecules from animal venom that can break through natural barriers and specifically bind to tumor cells. Vi vill hitta nya sätt att leverera radioterapeutiska medel till tumörens kärna för att bestråla tumören inifrån. Här tillämpar vi två strategier. I den första låter vi en patients egna immunceller omdirigeras för att attackera cancercellerna. I den andra använder vi konstgjorda antikroppar och eller en peptid från ett gift. I laboratoriestudier har båda substanserna visat sig ha en exceptionell förmåga att söka upp celler i hjärntumörer. I båda fall kan de här molekylerna precisionsguida leveransen av radioaktivitet till tumören. Utöver detta kommer forskning vid MedTechLabs att möjliggöra nya metoder för avbildning av tumörer, bland annat i hjärnan, genom den nya fotonräknande datortomografi som utvecklas av professor Mats Danielsson. Resultatet av den här forskningen kan bli ett mer skonsamt behandlingsalternativ för cancerpatienter, framförallt vid tumörer i hjärnan. Och så kan leda till förbättrad livskvalitet och ökad chans att överleva. Läs mer om projektet på medtechlabs.se. Med ökade resurser till våra forskare kan mer nytta uppnås på kortare tid.